Hej vänner, välkomna till ännu en konjunkturrapport. Och Kristina, den här gången är vi lite bekymrade, eller? Alltså, i grunden så tycker vi att det ser ut att vara en stark återhämtning på väg och framför oss. Men det finns en del bekymrande moment i detta. En del av dem hänger ihop med den väldiga trafiken på världshaven. Men det finns en del andra teman också. Ja. Det gör det, och vi ska återkomma till det strax. Men om vi börjar prata om själva temanerna i rapporten, så har vi fokus. Vi går från att ha konsumerat mycket varor till vi har byggt hemma och vi har köpt dataspel och så vidare, till att vilja gå ut och vara sociala och gå på restaurang. Och det här gör att det blir stora förändringar i hur världsekonomin utvecklas. Och ett skepp kommer lastat. Eller gör det? Eller gör det, ja. Det diskuterar vi också. Och obalanser har vi pratat om tidigare, men det fortsätter vi göra i den här rapporten. Ja, vad händer på längre sikt, inte minst med ojämlikhet? Men vi börjar med att titta lite grann på ett av de bekymmer som definitivt präglar början på den här hösten, eller möjligtvis om vi fortfarande är i sensommaren. Jag hoppas det. Ja. Och det handlar ju om just den här spridningen av delta-varianten av covid-19. Och det vi ser på den här bilden, lite krånglig kanske, men jag ska förklara, är hur smittspridningen har ökat kraftigt i Storbritannien, den ljusblå linjen. Men inläggningarna på IVA, på intensivvården, har inte alls ökat på det sätt som man har sett under tidigare smittspridningar. Vaccinet funkar helt enkelt. Vaccinet funkar, exakt. Så man blir inte lika allvarligt sjuk. Tittar vi i USA så har vi också med lite lag här fått en kraftigt ökad smittspridning. Den heldragna linjen, den sträckade linjen, inläggningar på IVA, intensivvård, följer ju med ungefär som det har gjort tidigare. Och man har ju vaccinerat även i USA. Så hur kan det här uppstå? Precis. Det är olyckligt så att även om själva genomsnittet i den amerikanska befolkningen är hyggligt i linje med Europa, så är det en helt annan fördelning. Här är ju mörkare blått, desto fler av befolkningen är vaccinerade enligt den här skalan. Och då ser ni att vissa delstater ligger en bra bit under 50%. Och typiskt då kanske i sydstater där man inte har vaccinerat i samma omfattning. Här handlar det absolut inte om att man har ont om vaccin, utan det är ju människor som inte vill gå och vaccinera sig även i riskgrupper. En sak som man i alla fall, om man tänker på de ekonomiska potentiella konsekvenserna, kan man se att det är faktiskt så att de rikaste delstaterna, de med högst BNP i USA, de har vaccinerat sig mest. Men inte desto mindre så är det här ett hot mot återhämtningen. Och då kan man säga att skillnaden mot Europa och Storbritannien är att det är mer en jämnare vaccinering av riskgrupper och äldre, så att man har en mycket högre vaccination bland de som riskerar att bli sjuka. Precis. Och vidare. Ja, om vi går då till återhämtningen, för det är ändå så här, och konjunkturutvecklingen, trots då spridningen av deltavarianten av covid, så ser vi ändå framför oss att vi kommer få en fortsatt återhämtning och att det här inte kommer leda till massiva nedstängningar. Och jag var inne på det i början, vi går från varor, tillverkningsindustri gått hårt till att vi börjar efterfråga tjänster. Och här är konjunkturbarometern för Sverige. Här ligger man över det här heldragna strecket. Då är det starkare än normalt. Industrin har varit det länge. Och det vi ser nu är att det börjar komma upp för alla andra branscher också, inte minst då tjänstebranscher och detaljhandel och nu även bygg. Och det här såklart då påverkar ju och gör ju att vi får dubbla drivkrafter framåt i den här återhämtningen och att den fortsätter med full kraft då framåt. Och även om vi har ett bekymmer till och med i titeln på rapporten, så är ju generellt så, Kristina, att det är upprevideringarna när det gäller BNP-prognoser generellt. Yeah. Det blev ett ganska starkt första halvår, inte minst, som ligger bakom det. Och den här med de här lite diskreta linjerna här visar ju BNP i nivåtermer. Vi pratar ganska mycket nu om så här, när är BNP och ekonomiska aktiviteten tillbaka på den nivå den var innan krisen, eller när är den tillbaka på sin långsiktiga trend. Kina, de var ju ganska snabbt ute. USA, den... Du får bevisa där, Claes, den mörka översta. Precis, här är vi då. Snabb tillväxt i år, nästan 6,5% räknar med stora stimulanser i USA. Sverige går också starkt, inte i riktigt samma takt, men 4,5% BNP-tillväxt i år. Europa återhämtas också, men där var fallet mycket större och de har också mer strukturella problem och lite svårt att få ut finanspolitiska stimulanser. Så att långsammare där. Det dröjer betydligt längre innan de kommer tillbaka till sin trend. De gör faktiskt inte ens det under vår prognosperiod.
Och när det gäller då ytterligare en obalans som vi hade på omslaget på rapporten, där pratar vi om problem i leverantörsledet, och det ser man ju rätt tydligt i den här bilden. Ja, och vi har en fördjupning om det som sagt i rapporten, och vi fokuserar på också på halvledare, på chip. Det vi ser här är från USA, och vad vi ser är att orderstockarna här är väldigt, vad ska man säga, man har en stor orderstock som man ska leverera på. Kunderna har väldigt låga lager, så att de vill ha mer, helt enkelt. Rekordhöga nivåer mot rekordlåga nivåer, så ja. Väldigt obalans kan man säga. Långa leveranstider, det har vi säkert märkt på alla möjliga saker det här påverkar, och inte minst påverkar bilindustrin. Där produktionen ju förhindras på grund av att man inte får halvledare från framförallt Asien. Ja, precis. Och det där kan nog ta tid innan vi får faktiskt riktigt ordning på det där. Det tar tid att bygga upp ny produktionskapacitet. Men vi räknar ändå med att det här kommer att lösa sig. Man kommer ju hitta sätt att såklart öka produktionen så att det matchar. Men det är faktiskt inte bara just på halvledare och så vidare som vi har fått såna här flaskhalsproblem när det svänger så här snabbt, utan ser det även på arbetsmarknaden. Trots fortsatt hög arbetslöshet, och den här visar på Sverige, brist på arbetskraft. Många branscher nu som säger, här är det framförallt då tillverkningsindustrin har ganska länge uttryckt brist på arbetskraft, men nu också på tjänstebranscher, och det är ganska brett där som man säger att man har svårt att få tag på arbetskraft. Vi tänker ju att det här har att göra med att det svänger så fort och att det snarare är så att det här kommer att lösa upp sig, men man hinner inte riktigt med att anställa. Och vi ska ju prata räntor också. Det är ju ständigt intressant och viktigt. Vad händer på räntemarknader? Vad händer för centralbanker? Och det är så att vi tror att räntor kommer att stiga som tidigare ganska måttligt. Och det är faktiskt så att sen vår aprilrapport har ju räntor, framförallt långräntor, kommit ner. Ganska oväntat under sommaren, drivet av USA. Inte desto mindre så tror vi att vi närmar oss den tidpunkt när amerikanska centralbanken ska börja lätta på gasen. Det innebär att man håller ner räntorna i mindre omfattning. Men lågräntemiljön består. Precis, men det som också varit, det har ju varit det inflationstemat då, som väl låg bakom den kraftiga ränteuppgången vi hade först. Och det ligger ju bakom såklart de här utbudsproblemen som vi har då i produktion och brist på arbetskraft. Och kommer det här ge höga löner och hög inflation långt i framöver? Vi tror ju inte det. Vi tror ju som sagt att det är lite mer temporärt, och det tror väl Fed också. Det kan ju bidra lite grann till den räntenedgång vi har sett under sommaren. Absolut. Och sen har vi den svenska bostadsmarknaden, alltid aktuell och en av de områdena som har överraskat mest under pandemin, får man säga. Det får man verkligen säga. Inte minst villapriser som har rusat. Ja, och inte bara i Sverige just där med bostadsmarknaden, utan det har vi ju sett ganska brett. Och villapriser, det är ju det som har rusat ordentligt. Och vi ser ju, tror jag, att det här har att göra med flera faktorer, men just den här skillnaden mellan villapriser och lägenheter, att det kan också vara en faktor av att det är många nu som är i familjebildande ålder och som vill bo större. Och vid en pandemi, det är inte så många som vill flytta från sina hus i ett sånt läge när man måste vara hemma. Och samtidigt så ser vi ju att äldre bor kvar mycket längre. Det är inte bara ekonomiska incitament, utan man är friskare, man har rut och rot tillgång till och vill bo längre. Så att en brist på småhus har vi sett, helt enkelt. Men möjligtvis då när pandemin till slut lämnar oss för gott, eller i alla fall inte får samma inflytande på bostadsmarknaden, så kan man tänka sig att det kommer tillbaka lite i hus till marknaden. Ja, och vi har ju sett en viss inbromsning av bostadspriserna. De har ju också kommit upp väldigt högt då, vilket ju i sig också gör att man kan se en viss inbromsning. Men vi ser ju fortsatt ganska hög efterfrågan här, men en långsammare prisutveckling framöver. Och för totalt sett så räknar vi med 5% nästa år ytterligare. Så att vi tror ju fortsatt att priserna kan faktiskt lite upp även från den här nivån. Vi ser också ett väldigt starkt byggande nu, ska man väl lägga till där också. Vi pratar också skulder inom hushållssektorn, men här ser vi skulder för stater. Och det är precis som efter förra krisen, finanskrisen, så är det ju generellt betydligt högre skulder nu som gäller. Mm. Men jag brukar få frågor så där också. Men man har betalat ut permitteringsstöd och AKS. Var kommer alla de här pengarna ifrån? Ja, de kommer ju från ökad skuldsättning, att stater skuldsätter sig. Inte så mycket i Sverige som andra länder då. Och det var ju samma sak efter finanskrisen. Det var samma sak då. Och det man har sett också är ju att ojämlikheten har ökat i den här krisen, trots då att man har gjort alla de här typerna av stöd.
Och det har ju att göra med att krisen har drabbat låginkomstyrken mycket kraftigare än höginkomstyrken. Så att ojämlikheten har ökat. Och det här har liksom kommit högre upp på den politiska agendan, skulle jag säga, även globalt. Så vi ser ju framför oss att, och diskussionen ser också ut så, vi tror att det kommer att fortsatt ganska expansiva budgetar ett antal år framöver. Och det gäller ju även Sverige. Och det är ju så att det har ju varit en politisk kris, eller i alla fall regeringskris i Sverige. Och nu blir politiken rätt spännande om man intresserar sig för det även under hösten. Ja, men precis. Och här finns det ju mycket man kan fundera på. Men vad är, om man börjar bara med budgeten, vad vi tror om den då, och så. Så det är fortsatt hög arbetslöshet. Vi har låg offentlig skuld i Sverige. Vi har låga räntor. Det är valår på gång här. Vi har ett parlamentariskt knepigt läge där alla måste få sitt om man ska lyckas överhuvudtaget att få igenom den här budgeten. Så det talar ju för att det blir en expansiv budget. Och vi räknar kanske med runt 70 miljarder. Och då ska man tänka att en vanlig budget ligger på 20-30 miljarder. Förra året var det 105, men det var ju väldigt exceptionellt läge. Men det är inte alls säkert att budgeten kommer att gå igenom dock. Men någonting kommer det bli i slutändan och det kommer att bli expansivt. Så fortsatt expansiv finanspolitik, och vi nämnde inte ens Riksbanken i detta, men det är för att det händer ingenting på Brunkebergstorg som vi bedömer det i alla fall. Nej, fortsatt låga räntor därifrån. Låga räntor under hela vår mandatperiod. Nej, vår prognosperiod. Vad du för mandatperiod, Claes? Och med det önskar vi er lycka till och tackar för att ni har tittat. Tack så mycket. Hej då.